Nu ska vi titta på hur det ser ut när man räknar subtraktion med lite större tal än ni är vana vid sen tidigare. Man gör egentligen på samma sätt, men det är lite mer att hålla reda på. Och då tar vi det här exemplet. 46 904 minus 13 275. Och precis som när man ställer upp addition, så när man ställer upp med subtraktion så gör man ju också så att man... det är viktigt att ta rätt talsort i under varandra. Samma talsort ska vara under varandra lodrätt. Då blir det så här. 46 904 minus 13 275. Och då ser ni att entalen hamnar lodrätt under varandra. Tiotalen, hundratalen och så vidare. Och vi börjar ju till höger precis som vid addition. 4 minus 5. Och vi kan inte ta bort 5 om vi har 4. Så därför behöver vi då växla från tiotalen. Och här kan man bli lite förvirrad om man ska ta någonting härifrån. Ett tiotal där och växla dit. Men det funkar. Vi kör första steget här så ska jag visa snart varför det funkar. Och då får vi 14 minus 5 istället för 4 minus 5. 14 minus 5 blir 9. Här hade vi då från början 0 minus 7. Och det funkar ju inte heller i en uppställning. Så då måste vi växla här, låna en härifrån. Och då kan man ju tänka att det egentligen är liksom 10 plus 0 minus 7. Alltså att det skulle bli 10 minus 7. Men eftersom vi redan har liksom snott den därifrån tidigare. Så var det som att vi redan hade en skuld här. Så man kan säga att det här blir ju 10. Fast det blir ju bara 9 för vi hade redan tagit den. Så det där blir 9. 9 minus 7 blir 2. Och det här fungerar faktiskt. Det låter lite som hokus pokus kanske. Men det funkar faktiskt. Här har vi då, som vi har tagit den därifrån innan, växlat upp dit, så har vi bara 8 kvar där. 8 minus 2 blir 6. 6 minus 3, och nu äntligen funkar det faktiskt. Här behöver vi inte växla eller låna. 6 minus 3 blir 3. 4 minus 1 blir också 3. Och då har vi svaret 33 629. Och det kan vara klokt här att göra ett litet överslag, precis som vi gjorde vid addition, och se om det verkar vara ett rimligt svar vi har fått. Och då gör vi så här. Att vi tänker att 46 904, det är ju ganska nära 47 000. Så vi tänker att det där är ungefär 47 000. 13 275, det är ju ganska nära 13 000. Så här avrundar vi lite uppåt eftersom det är ganska nära 47 000 och här neråt till 13 000. Och här skulle man kunna tänka bort de här tre nollorna så länge och bara tänka 47 minus 13. Och 47 minus 13, det blir ju 34 000. Och då ser vi att det är ganska nära 33 629 och 34 000 och då har vi ju antagligen räknat rätt.